Ibland hamnar man i en situation där man behöver koppla ihop två stycken antennkabeländar med varandra, men man vet inte riktigt hur man ska få det här vattentätt. För att om man skruvar ihop antennkontakterna på det här sättet, då måste man ju säkra den här skarven på något sätt. Och det brukar man göra kanske genom att sätta över en limfylld krympslang, man kan sätta över en eltejp eller man kan sätta över en vulkaniserande tejp. Den här antennkontakten, den har ju då en limfylld krympslang, och den här limfyllda krympslangen, den har ju förmågan att gör man inte på rätt sätt, ja men då blir det inte tätt, utan det här blir det som en tratt. Förvisso kommer det kanske stoppa en bit in, men i alla fall en risk att fukten kommer in. Vi vill ta det här ett steg längre, så vi har nu ett tillbehör som gör det möjligt att täta den här antennskarven på bara några sekunder. Och för att använda den här tätningen så öppnar man upp den och lägger sin antennkabel i den här fickan här. Så där. Och sen så viker man helt enkelt över den, ser till att de två hakarna snäpper fast och där sitter antennkabeln på plats. Den här antennkabelskarven kan då dessutom säkras mot underlaget genom de här hålen, så du kan alltså sätta ett buntband till exempel eller någonting annat. Och det fina med den här är också att du när som helst, om du känner dig nyfiken, kan öppna och kolla att det faktiskt fungerar. Det följer också med två stycken extra bitar. De här använder du när du har en tunn antennkabel för att säkra upp skarven så att det blir verkligen, verkligen vattentätt. Ett supersmart tillbehör för dig som vill göra det enkelt för dig när du installerar antennkabeln. Det här smarta tillbehöret hittar du på vår hemsida www.induo.com där du kan beställa. Vill du prata med oss så slår du en signal på 08 659 43 00. Ha en fin dag. Tack och hej.